در مورد مهریه. Härmed inleds huvudförhandlingarna som rör Vida Irandust yrkande om verkställande av brudpenning. Bacha, ta jävoni. Az jävonitun lezzat beberid. Vaqt bara istemash kheli ziyade. Ta hala dost dokhtar dashtim. Shoma ro hamzar o hamrah o hamdil elam mikunam. Alltså vilken underbar röst, verkligen. Tack. Alltså så. Ni mehri hade kanun ye man. Jag är svensk medborgare. Vad? Che mazlumi hasti tu? Hemet chitamush. Jab in mamese 1000 ta chiz dige tamam shede, mamese 1000 ta sobda chiz.